Välkomna att fira högmässa idag på den 16:e söndagen efter trefaldighet. Dagens tema är döden och livet. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via radio eller digital sändning. Idag så följer vi första årgångens textläsning och texterna finns på sidan 1525 i psalmboken. Kollekten idag är en rikskollekt som går till hela människan. Och kollekten kan läggas i en korg vid utgången eller swishas, och ni har swishnumren i bänkarna. I dagens gudstjänst så medverkar församlingsherde Kristina Traulsen, präst Anna Bolin och diakon Miriam Pettersson samt domkyrkokantor Eniken Berglund och domkyrkans kyrkvärdar och kyrkvaktmästare. För att fira gudstjänst på ett coronasäkrat sätt så får vi tänka på att hålla fysiskt avstånd mellan varandra då vi går fram till nattvard och då när vi lämnar kyrkan. Att vi firar mässa innebär också att vi har nattvard. På grund av rådande läge så kommer vi att dela ut nattvard under en gestalt. Alltså vi delar ut endast brödet och våra oblater är glutenfria. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Då lyssnar vi strax till klockringningen. Thank you.
Då får vi hälsa varandra välkomna i Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Gud är god och möter oss med barmhärtighet. Gud söker oss när vi är på väg bort och vill upprätta oss när vi förminskar våra liv. Låt oss därför ge ord åt vår synd och skuld och med frimodighet möta Gud i förtröstan på Guds kraft och nåd. Så låt oss be och bekänna. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Och Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Vi ber dagens bön. Evige Gud som är Herre över liv och död. Lös oss från ångest och dödsfruktan. Låt oss leva i Kristi uppståndelses kraft. Och ge oss del av det liv som aldrig dör. Genom Jesus Kristus vår frälsare. Amen. Då ska vi få lyssna till dagens bibeltexter. Jesajas bok innehåller både löften och varningsord. Dagens text innehåller ett löfte om de dödas uppståndelse. Och vi läser från Jesajas 26 kapitel, vers 19. Dina döda ska få liv igen. Deras kroppar ska uppstå. Vakna och jubla, ni som vilar i mullen. Ty din dag är en ljusets dag. Du låter den falla över skuggornas land.
Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Dagens epistelläsning finner vi hos aposteln Paulus i det andra brevet till församlingen i Korint. I det fjärde kapitlet, verserna 7 till och med 14. Denna skatt har jag lerkärl för att den väldiga kraften ska vara Guds och inte komma från mig. Alltid är jag ansatt, men inte kringränd. Rådvill, men inte rådlös. Förföljd, men inte övergiven. Slagen till marken, men inte förlorad. Alltid bär jag med mig i min kropp den död som Jesus fick lida, för att också Jesu liv ska bli synligt i min kropp. Ty jag, som är vid fullt liv, utlämnas för Jesus skull ständigt till att dö, för att också Jesu liv ska bli synligt i min dödliga kropp. Alltså verkar döden i mig och livet i er. Jag har samma trosvissa ande som i skriften, där det står: jag tror, därför talar jag. Också jag tror, och därför talar jag. Jag vet ju att han som uppväckt Herren Jesus ska uppväcka mig med Jesus och låta mig träda fram tillsammans med er. Så lyder de heliga orden. Gud, vi tackar dig.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium som är hämtat ur Johannes evangeliets 11:e kapitel, verserna 28-44. Marta gick hem och kallade på sin syster Maria och viskade: Mästaren är här och kallar på dig. När Maria hörde det steg hon strax upp och gick för att möta honom. Men Jesus hade ännu inte kommit in i byn utan var kvar där Marta hade träffat honom. Judarna som var hemma hos Maria för att trösta henne såg att hon hastigt reste sig och gick ut. Och de följde efter i tron att hon gick till graven för att gråta där. När Maria nu kom dit där Jesus var och fick se honom kastade hon sig för hans fötter och sa: Herre, om du hade varit här hade min bror inte dött. När Jesus såg hur hon grät och hur judarna som hade följt med henne också grät blev han upprörd och skakad i sitt innersta. Och han frågade: Var har ni lagt honom? De sa: Herre, kom och se. Jesus föll i gråt. Då sa judarna: Se hur mycket han höll av honom. Men några av dem sa: Kunde inte han som öppnade ögonen på den blinde ha gjort så att Lazarus inte behövt dö? Jesus blev åter upprörd och gick till graven. Det var en klipphåla med en sten för öppningen. Jesus sa: Ta bort stenen. Den döde syster Marta sa då: Herre, han luktar redan. Det har ju gått 4 dagar. Jesus sa det till henne: Har jag inte sagt dig att om du tror ska du få se Guds härlighet? De tog bort stenen och Jesus lyfte blicken mot himlen och sa: Fader, jag tackar dig för att du har hört mig. Själv visste jag att du alltid hör mig. Men jag säger detta med tanke på alla de som står här. För att de ska tro på att du har sänt mig. Sen ropade han med hög röst: Lazarus, kom ut. Och den döde kom ut med armar och ben inlindade i bindlar och med ansiktet täckt av en duk. Jesus sa det åt dem: Gör honom fri och låt honom gå. Så lyder det heliga evangeliet. Lovat vare du, Kristus. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. I dagens text så får vi en berättelse fylld av känslor. Vi får höra om en väldigt känslosam Jesus. Hans vän Lazarus har dött och han möter familjen och vänner i stor sorg. Jesus skakar i sitt innersta när han ser Marias tårar. Och han faller i gråt också. Att se andras tårar, det tycker jag är bland det värsta jag har varit med om som präst i begravningssammanhang. Man kan vara hur professionell som helst, men när man ser de anhörigas tårar blir det väldigt svårt, i alla fall för mig, att hålla mina egna tårar tillbaka. Även om man inte känner den avlidne så blir det oftast då i just dessa situationer att man själv drabbas av sorgen och känslorna i rummet. Alla dessa känslor. Sällan är de så påtagliga.
Nu i pandemin har vi kanske märkt hur skört livet är. Vi har levt i en kris under många månader och nerverna ligger kanske blankt ibland. Och man är inte lika tålamodig längre. Vi alla har känslor och vi sårar varandra. Oftast kanske utan att ens göra det medvetet. Det finns människor som är mera känsliga och det finns de som har svårt för att visa sina känslor. Länge har det ansetts som en svaghet att visa allt för många känslor. Men i en kris, när livet är skör och inför döden, när vi möter döden, ja, då tvingas vi ibland till att visa och prata om känslorna. För att vi vet att det inte går att ta det senare. Det finns ingen chans att ta det där viktiga samtalet eller ge denna kram eller kyss en annan gång, utan det är sista möjligheten att göra det. Att säga det man vill ha sagt och även att få höra det man behöver höra. Inför döden är vi öppna för detta. Men i vardagen är det sällan vi pratar ut om dessa saker. Kanske allt för sällan. Och ibland kan det vara så att just dessa outtalade saker som man aldrig vågar ta tag i, att de lindar in oss och gör att vi till slut blir helt förlamade som Lazarus i sin grav. Och stenen framför våra hjärtat sätter oss in i en känslomässig död mitt i livet. Då kan vi behöva höra det som Jesus säger. Kom, Greta eller Peter, kom ut med det du har att säga. Så att man inte efteråt behöver konstatera om du hade varit här och sagt, så hade inte vår kärlek behövt dö. Men att prata om känslor kräver mod. Och i vår evangelietext idag får vi höra om många känslor, men också en hel del om mod. Några verser innan vår text börjar berättas det om att Marta hade varit hos Jesus innan hennes bror Lazarus dog. Hon var hos Jesus för att be honom komma och rädda Lazarus så att han inte skulle dö. Men Jesus kom inte. Besviken hade hon gått hem till Maria och Lazarus dog. Och nu kommer Jesus äntligen, flera dagar för sent. Men ändå går Marta och möter upp honom. Hon är modig när hon konfronterar Jesus med samma ord som också Maria använde lite senare. Herre, om du hade varit här hade min bror inte dött. Men hon säger också, jag vet ändå att Gud ska ge dig vad du än ber honom om. Många emotioner som finns i dessa meningar. Marta är modig. Hon gömmer sig inte. Hon vågar ifrågasätta sin mästare och hon vågar framföra det hon tänker. Om du hade varit här hade han inte dött. Och underförstått lägger hon till frågan efter varför. Varför kom du inte och räddade honom? Du som har räddat andra, varför räddar du inte du din vän? Men i samma veva talar hon också om för Jesus att hon litar på honom. Kanske säger hon det i tårar. Kanske är hon arg när hon säger, du var inte där när vi behövde dig mest. Men jag vet ändå att Gud ska ge dig vad du än ber honom om. Jesus kommer för sent, men Maria står fast i sitt förtroende. Det är nästan en trotsig förtröstan. En förtröstan mot alla odds. Jag tycker hon kan vara en förebild för oss. Trots att allt verkar vara förlorat, hennes bror är ju död, så tror hon ändå på Jesus och hans kraft att rädda Lazarus. Hon var ju enligt Johannes evangeliet och mötte Jesus innan. Och där pratade de om uppståndelsen.
Och i deras samtal sa Jesus dessa ord som vi så ofta citerar på begravningar. Jesus sa: "Jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig ska aldrig någonsin dö." Jesus är livet. Livet är Jesus. Döden är inte längre ett problem. Och Marta svarade ja när Jesus frågade henne om hon trodde detta. Hon svarade ja innan hennes bror var död, men hon tror på det även nu efter hans död. Hon tror att det finns hopp, ljus och liv trots allt. Det är säkert svårt att förstå för alla som just har förlorat en människa. Sorgen och smärtan är påtagligt. Och även Jesus är skakad i sitt inre när han möter Marias tårar. Jesus finns med i smärtan och han delar sorgen. Men mitt i smärtan ropar Jesus med hög röst: "Lazarus, kom ut." Och den döde kom ut med armar och ben inlindade i bindlar och med ansiktet täckt av en duk. Jesus sa åt dem: "Gör honom fri och låt honom gå." Vi läser bibeltexten med facit i handen. Detta sista under gör Jesus för att vi ska få hjälp i att förstå en aning av det som ska hända senare, när han själv går in i lidandet och mot sin död på korset. Jesus bekräftar Martas tro. Lazarus blir uppväckt till ett liv på jorden igen, med en chans till en ny start. Befriad från alla förlamande bindlar som kanske kan stå för alla outtalade känslor, alla tillbakahållna behov, alla ångrade val han hade gjort i sitt liv. Han blir uppväckt, men han måste komma ut själv. Han har fått hjälp med att få bort bindlarna, men att resa sig och ta stegen, det fick han göra själv. Först vid förlusten förstår man vädret, sägs det. Först när man är nära att förlora någon blir man varse om vad man egentligen har i varandra. Lazarus blir uppväckt till ett liv på jorden igen. Men inte för att bara fortsätta det gamla, utan för att starta om på nytt. Det är kanske ett av budskapen i dagens text. Men det finns ju en till. Minst en till. Den om livet och Jesu makt över döden. Jesus sa: "Jag säger detta för att de ska tro på att du har sänt mig." Texten idag visar oss att det är Guds son som har makten över döden och som kan väcka upp till livet igen. Och att just denna Guds son är den samma som senare gick in i lidandet för att på postdagens morgon själv och slutgiltigt visa att döden är besegrade för oss alla. Kvinnorna vid graven hittade bara en tom grav och några bindlar som man hade lämnat där. Döden är inget problem längre. Livet vann. Jesus sa: "Jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig ska aldrig någonsin dö." Jesus är livet. I vår död är han med. Hans uppståndelse är vårt liv. Nu och alltid. Amen. Och stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinat under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himlen,
sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den heliga Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi sjunger psalm 258, vers 1-4. Vi ska ta en stund i bön och förbön. Vi ber: Gud, du som är Herre över liv och död, tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber: låt oss be för alla människor som lever i dödens närhet. Gud, ge oss styrka när livet är hotat. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be för kyrkan och församlingen, för våra möten med varandra när livet är hotat. Hjälp oss att finnas till för varandra när vi är i nöd. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Låt oss be för oss själva som en gång ska dö. Gud, du som är liv och hopp, håll oss i handen när döden närmar sig.
i våra tankar och i våra kroppar. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber också för dem som har döpts i vår församling. Vi ber för Lova, för Noah och för Dylan. Gud, låt dem få växa i tro. Välsigna och bevara dem nu och alltid. Och Gud, din nåd bär genom liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Leif Åke Andersson, i en ålder av 81 år och en månad. Karl Erik Roland Kolander, i en ålder av 89 år, 2 månader och 25 dagar. Rolf Lennart Djupfält, i en ålder av 75 år, 5 månader och 12 dagar. Marianne Sonja Elisabeth Eriksson, i en ålder av 88 år, 2 månader och 25 dagar. Ingrid Margareta Eriksson, i en ålder av 75 år och 23 dagar. Stig Lennart Illberg, i en ålder av 75 år, 4 månader och 26 dagar. Eva Margareta Johansson, i en ålder av 69 år, 7 månader och 16 dagar. Karin Gunnel Margareta Jonsson, i en ålder av 89 år, 10 månader och 25 dagar. Asta Maj-Britt Lundvik, i en ålder av 93 år, 4 månader och 5 dagar. Johan Magnus Resare, i en ålder av 55 år, 8 månader och 2 dagar. Gun Ingerd Runeld, i en ålder av 94 år, 1 månad och 8 dagar. Berit Eivor Alice Sjön, i en ålder av 88 år, 8 månader och 5 dagar. Och Rut Görel Margareta Söderström, i en ålder av 101 år och 15 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst och låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack Gud för allt de fått vara, betyda och ge. Bevara dem i din kärlek. Vi ber också för vårt stift, för alla som lever och bor och verkar här i Värmland och Dalsland. Vi ber för vår biskop och för dem som fattar beslut. Vi ber om din andes vägledning, om öppenhet att gå dina vägar. Och i Borgå-gemenskapen så ber vi särskilt idag för Sheffield stift i Church of England med biskop Pete Wilcox och biskop Sophie Jelly. Och för Grönländska kyrkan med biskop Pan-Erik Sigstad Munk. Gud, du finns med oss i allt. Och vi ber särskilt också för vårt kyrkoval idag. Vi tar med det lite extra idag. Lovad vare du som öppnar vägen för oss in i evighetens lycka och frid. I Jesu namn. Amen. Och vi sjunger psalm 298. Thank you.
hjärtan för Gud. Låt vårt tack till Gud strömma fram. Ja, sannerligen du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus vår Herre. Han är det levande brödet som kommit ned ifrån himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom ska aldrig hungra, och den som tror på honom ska aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaren prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Gud, i Kristus går du från tomhet och död och gör det omöjliga möjligt. Ge oss liv så som du gav honom livet. Räck oss i detta bröd och vin din välsignelse och kärlek. Den natt som han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av det, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, din kärlek bär allt. Sänd din ande till oss och till brödet och vinet. Kom och gör världen hel. Din är all ära och härlighet i evighet. Amen. Så ber vi tillsammans den bön som Jesus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. För alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Thank you.
kom, allt är tillrätt. Vi har nu tagit emot Jesus, vår frälsare, befriare och vän. Och han bevarar oss till evigt liv. Så gå i hans frid. Låt oss tacka och be. O du som blev ett svar på vår bön, ett bröd för vår hunger, hjälp oss nu att vara ditt svar till dem som saknar vad vi äger i överflöd. Hjälp oss att höra det rop som du har hört, förstå den nöd som du har förstått och tjäna den mänsklighet som du har tjänat. Uppenbara för oss ditt bords hemlighet, ett enda bröd och en enda mänsklighet. Låt oss tacka och lova Herren. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er.
Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Låt oss gå i frid i vår Herre Jesu Kristi namn.